Bam, bam. 3, 2, 1. Ja, det funkar säkert. Tjenare Pontsär och välkommen till en ny video. Idag kör jag samarbetssäsonger på Xbox One med min kompis Johan. Vilken färg är jag? Du är röd. Okej, okay. Oj jävlar. Bam. Ja, det var nästan bra. Jobba. Vänta, vilken färg var jag nu igen? Röd. Just. Och kolla. Okej. Och där. Yes! Vamos! Skills to pay the bills. Och. Nej, fan. Det håller inte. Ramirez. Kom igen nu, du bara. Och där. Skjuta. Nej, alltså vad? Alltså, men det var inte mitt fel ändå. Det är bra att vi är i division 10 också. Men kan se sig sämst. Men succé. Nej, lira då, fan. Ja, men den där har. Yes. Varan. Ja, men fan. Det går inte att slå en passning rätt. Sätt ner en bild mitt. Eller ställ upp Isco. Kanske in med Benzema. Åh. Fina stats. Men va? Jag kan by... Va? Va? Jag är inne på fucking Chelsea slag. Ja, det är hemskt. Det är gånger så här. Vi sitter med en annan förut. Du kan så här byta om och säga. Ja, jag sätter William i mål. Ja, det är en mål. Byt ut Karlsson. Jag sätter in Drogba på vänster ut. Jättebra backlinje. Man får skinna i 8 sekunder. Du måste gå ut för att det ska svaras. 4, 3. Så jag gick ut. Jag hann inte byta till trebackslin. Nu har de viljan i mål. Vad fan är det här? Xbox alltså. Oh my god. Du har inte gjort det. Ja, du inte gjort det. Nej, jag kunde inte. Men det ser inte ut som att det sparades. Det där ser ut som Courtois tror jag. Och kolla löpningen. Plocka ner en Isco. Det var därför vi ville byta ut dig. Varan! Åh, vilken brytning! Ronaldo fick i boxen! Ronaldo fick i boxen! Ronaldo! Affan, hur bröt det är och alla är inte klar. Men hur... Bra! Där, spring! Åh, goll! Där, jag drar lite. Nu har vi tillbaks. En till bara. Nej, oh my. Inte. Alltså. Kosta fan. Vi gör två till. Oj. Alltså. Hur Oscar nickar upp den i krysset. Så när kan Oscar nicka så där. Ja, det är en grym första match. Estadio Santiago Bernabéu. Ja, men vad fan. Ja, nu är det blå bara för det. En match är det gör. Ja, shit. Nej, kolla inte. Jag har den här. Alltså.
Där är bra. Och där i mitten. Ja, eller... Yes! Vad gör han? Nej, men vad... Och det är Benzema. Ja, men vad... Va? Ja, ja, det är bra. Bale, och kolla. Eller Benzema. Där. Ja, oh, där har vi målet. Goal, goal, goal. Yes. Ja, men han nickar in den och pekar på Bale. Alltså, det är jävligt lågt. Men vad... Ja. Nej, vad gör du? Varför gör du inte mycket läge för? Jag var helt fri. Jag blev förvirrad. Jag kan bara... Ja, ja, ja. Stopp, stopp med det. Dumma. Ja, det yes. Alltså, hade du inte fått straff där och vi dörde bara inte hade fattat någon. Jag kanske hade skjutit. Captain. Är det jag? Och där har vi den, boom. Alltså. Vad i helvete? Räddning, vad styr av? Det går inte. Så ja. Nu då. Yes, vad fint. Nu, kör. Yes! Oh! Yes! Ronaldo! Yes! Kom igen, kom igen! Nej. Och... Ja, det är inte offside då. Ja! Goal! Yes! Yes! Åh, helt rätt. Jag går runt. Och så lägger jag in. Nej, de missade. Jag har bränt straff och upp ett mål. Hey. Ja, domaren. Ja, just. Hoppas jag får lägga. Du måste göra lite skriva. Du har dött. Fan, ofta händer. Skitjärna hela. Hörna. Yes. Nej, alltså, är du igen? Var ska jag lägga den då? Där är det känns. Oh. Yeah. Goal. Ett mål till, 5-1. Spring. Ja, men målvakten kom ju ut. Ja, vi vann. Yes. 4-1 tror jag. Ja, men en vinst, en förlust, det är bra ändå. Nej, det är det inte. Inte i division 10. Ja, nej. Så ska det göra. 5-2 i division 10. Ja, men vi vann en match. I alla fall, tack för att ni har kollat på den här videon. Och vill ni se mer av den här samarbetssäsongen med Mr. Johan, så lämna en like och kommentera någonting bra. Och ja, tack för att ni har kollat i alla fall. Glöm inte att lämna like, prenumerera på mig om ni inte redan har gjort det. Följ mig på Twitter och vi hörs i nästa video.